Tyresö-Trollbäcken i IF Arena på söndag, vilka tankar får du? Men det ska bli kul att spela match igen. Vi hade en sisådär match senast, så vi har laddat väl den här veckan och ser fram emot att få spela match igen. Men blev ändå storseger senast? Ja, precis. De spelade ett ganska lågt försvar, så att, jag tycker vi gör det bra att vi ändå sätter dit 8 bollar på dem. Vad tror du vi ska förvänta oss för matchspel på söndag? Jag tror att vi kan förvänta oss att vi ändå kommer att styra spelet en del, ha ganska mycket boll. Ja, det är väl det jag kan tänka mig så här på förhand utan att jag har så stor bild på hur de spelar. För egen del jagar syrran i poängligan? Ja, precis. Det har blivit så. Vi trivs ganska bra att spela ihop, så att det blir väl så att poängen kommer då. Vad tycker du annars om dina egna insatser så här långt? Men jag tycker att det har varit helt okej ändå. Jag känner att jag har mer i mig och jag hoppas att det kan visa sig längre fram. Men än så länge är helt okej. Söndag då, publiken får komma. Hur tror du blir det att spela hemma? Nej, men det blir jättekul. Vi ser fram emot att få spela här hemma och framför publiken. Det brukar bli bra tryck på läktaren, så att jag hoppas att det blir det även i helgen.